Brown, Spanien, Sellerboy, stora pinkar. Det känns riktigt gött att vara framme. Allt har gått bra med flyget och transfer och allting. Molle hämtade oss på flygplatsen. Det blev ganska sent dock, så att jag började köra typ en timme innan det börjar bli mörkt nu. Så att vi ska försöka och köra ett längre pass imorgon, dra och handla lite idag och chilla resten av kvällen. Bra. Första dagen gjord. Typ. Flyger upp som fan igen. Bra. Avklarad. Vi körde ungefär 95 km idag, 4 timmar. Så det blev ett riktigt gött pass. Vi hade lite blandat väder, typ molnigt och på slutet regnade det någon timme. Så ja, det gick rätt så bra. Det var lite kallt i regnet. Det skulle regna igår och idag och framöver ska det bli bättre väder, så att det ser ljust ut faktiskt. Jag har glömt att visa er runt, eller jag har inte hunnit med att göra det. Det blev ganska stressigt igår när vi kom hit för att hinna ut och cykla och sådär. Och idag så har vi bara hunnit köra 4 timmar och kommit hem precis. Så att vi ska ta en snabb dusch och så ska jag visa er stället jag bor på. Och för er som har följt mig tidigare så vet ni säkert om hur det ser ut. Casa de Bicicletas. Jag var ju här förra året i december. Men jag tänker att jag visar er allting igen ändå såklart. Godaste rummet. Så vi har varsitt litet rum här. Här bor jag. Här är Eriks prylar. Funkar bra till oss båda. Vi har ingen toalett och dusch och varsin säng. Funkar skitbra. Sen kör vi resten av aktiviteterna utomhus eller nere i källaren där vi lagar mat och chillar i soffan. Har det gött. Riktigt nice boende. Passar perfekt om man är här för att cykla eller semestra och njuta av solen som vi inte har sett till än. Men den lär väl komma närmsta dagarna kan vi ju hoppas på i alla fall. Annars vore det riktigt tråkigt om vi inte fick någon sol när vi är här nere. Men det borde vi få. Vi hoppas på det. We'll be right back.
en bra dag, Erik. Jajamän. Det har blivit 5 timmar intervaller i bergarna. Kommer att bli ett tufft pass. Där borta. Jobbigt. Ja, en aning. Oj, oj, oj. Ja, en intervall gjord. En kvar. Länge har vi kört. 3 timmar, 2 stycken goa intervaller på 1 timme totalt. Zon 3, Gnet-Erik här. Kör på som fan. Grymt stark. Så nu har vi stannat och tagit lite gött fika här på macken. Det är standard. Stolen har krypt fram också. Fy fan vad gött det är. Alla moln är bara borta. Riktigt jävla underbart. Det här är livet. Eller hur? Där har vi legenden som ska upp på toppen här. Amigo! Så himla gött att komma hem efter 5 timmar. Lugnt pass med Erik och Albin. Ja, det är väldigt småhetsigt. Men ett riktigt bra pass. 130 km ungefär. Så nu är vi trötta och solen har lys på oss idag. Det är riktigt gött. Precis som det ska vara här i Spanien. Nu blir det käka och bara sitta och njuta här ute. Och ta det lugnt. Inte helt fel. Shit, vad nice. Typ. Måndag, ny vecka och våran första vilodag här i Spanien. Erik är ute och springer en stund just nu. Klockan är 10 på morgonen och jag har precis lagat lite frukost. Vi har varit här i 4 dagar och första dagen körde vi 1 timme. Sen har vi kört 4 timmar, 5 timmar och 5 timmar igår lugnt. Ja, inte jättesliten faktiskt, det känns helt okej.
Men kan nog ändå vara bra att ta en lite lugnare dag för att få vila upp sig och kunna prestera. På morgondagens pass, då är det tänkt att vi ska köra intervaller, tror jag i alla fall. Jag får prata ihop mig lite med Erik och Albin sen. Så ligger det till, det går bra här. Vädret börjar bli bättre, vi har haft sol och idag så ser det ut som att det ska vara mycket sol. Vi ska bli gött, vi ska cykla en liten runda på typ 2 timmar lite senare här. Annars som sagt så rullar det på galant här. Jag har hört att det har kommit snö hemma, känns extra bra och vara iväg som vi är då. Nu får det bli och käka frukost.